Hallå allihopa, Erik här med en ny video, live infected med Section och Soul Reaper. Hello. Ja. Ja, exakt. Hej. Du får ta det lugnt nu, gamla. Jag ska döda dig! Om ni undrar så är det här dedicated server, så... Nej, vad säger du? Ja, i vanliga fall finns ju inte den här flaggan. Nej, vi kör på dedicated service precis. Så det finns flaggor lite överallt och sånt där. Titta på den där big noben. Jag är bäst! Ska han flytta sig? Nej, han tycker jag står där. Kan du typ döda honom? Fast det. Jag kan inte. Knife honom. Nej. Men kolla på kaktus. Jag måste melea med fucking... Kolla på kaktus, vad gör han? Det är han som står i vägen, vad fan. Basta. Kan du ta honom? Ja, Dan och Hobbs, snälla. Oh shit, nu hoppar jag ner. Och det kanske kommer vara lite lagget för att jag inte... Ja, men kolla, nu är jag fettot uppe. Titta på dig. Fatality! Tack! Det var inte... Jag har lite lag nu, men... Tackar du. Ja, det kommer tillbaka lite nu då, frame drops och så. Vem fan kastar den bouncen? Nej, jag kastar scramblers. Oh, det kan man här. Yes. Scrambler farm. What? Jag suger på det här. Ja, yes, jag kan sätta dem. Yeho! Ja! Jag kan sätta några. De får inte plats. Det är de som är bättre, shit. Det är farligt, Erik. Ja, det går inte så bra. Jag fick en i alla fall. Och så får man frame drops igen. Ja. Vart är du, Basse? Varför är det så många som sitter på den andra flaggan? Jag vet inte fan. Det är faktiskt någon som sitter inuti huset där vi brukar se Mariah chill. Big bro. Hur länge kommer han leva, tror du? Du, han dör nog ganska snart. Alltså koll... Ja, nej! Åh, oh, gud, jag älskar det. Döda oss själv. Röst är sur. Jag gör kaos med dig. Speeding allowed, nej. Man måste ta ett kill i taget. Precis. Åh, nej. Åh, nej. Trollbomber. Yep. Bye. Han failar. Jag trodde han skulle faila. Det var jag som feedade honom. Det stod så ägla på kameran. Det var jag som feedade honom till den där. Gud. Okej, okay, ta honom. Men, åh, oh, wow. Det där är ganska tryggt. Hej, jag vet vad den är. Är det inte? Jag tror att han har blockat av vägen upp. Sen så ska han ha ett på det. Det kändes skitknat. Jag tror att servern fastnar. Men gud, alltså jag vill kolla honom. Mm. Alltså jag... Jag fick två kills. Ni kan subba till min kanal! För jag lägger aldrig upp videos! Mm. Och det är kul! Mm. Och du har ju din tutt. Nej! Jag måste göra den privat! You got your tutt!
Vilken då? Vadå? Min tutorial. Ja, har du gjort en tutorial? Ja, det har han. Vadå? Vad är det där Minecraft? Det var i alla fall bättre än Erik kanon, eller hur? Va? Jag kommer skicka länkar i description på hans video. Länk till description i kommentaren. Damn, I got him. Jag kommer skicka länkar till hans vlogg. Den är jättefin. Vadå min vlogg? Alla har redan sett min vlogg på min kanal. Ja, men det är rolig. Vlogg. Hej. Hej. Nej, jag ska ta det här. Hej, jag ska ta shortcut. Hej, section. Jag tar shortcut. Shortcut! Erik parkour. Hej, kolla här då. Park. Nej, det blir bra. Ja. Rainer då. Oj, fuck. Ja! Oh, shit. Det här är easy, Erik. Oj, jag tar det faktiskt. Nej, jag kan inte. Jag skiter i det. Typ för jobbat. Nope. Ska vi täcka döden någon eller? Nej, jag har redan en arcade. Jag har mitt ammo. Oh, shit. Jag kan inte klättra på Ebba. Kan du inte klättra på Ebba? Jag står på Ebba. Är du på Ebba? Står på Ebba. Jag är på Ebba. Hej, jag ska spränga Ebba. Träd! Kolla på det här, jag spränger Ebba. Funkar det bara med så eller? Ja, det funkar bara med så. Det var alls kul. Spräng! Hey, kolla en kille, jag ska döda honom. Jag kommer att ta det. Tjockis. Men, oj. Scavpack. Du snodde mitt scavpack. Scavpack, yes. Aha. Du var jagad då. Och så, jag fick en skav! Och så snodde någon mitt skavpack och sen dog jag. Jobbigt läge. Kolla vad många blev varnade för flag här. Nej, kampar du där uppe. Skjuter också. Nu kommer ju pojkarna här. Hej. Kolla, han ramlar ner. Men, big noob spray. Fan vad spray. Lukas, spray. Han sa alltid rage om han dör. Nej, han var min! Oh, yes, jag är uppe! Vart fan är du? Akta Erik, du får se, men jag kolla. Nej, ni två kan döda er själva. Ja. Jag är träd, så det går inte. Oh, han är uppe. Nej, så ramlar han ner! Jobbig! Tack för skävet! Han är fin. Jag är pro. Kolla på 50 people. Oj, det är rage-skyttaren där borta. Han sitter med 50 people. Men, mom. Jaha. Mom och så. Recordingen stängdes av. Sorry. Men du! Men jag blev nertabbad. Sorry. Ja, jag ska fan nåna med! Yes! Va? Mamma, jag vill give it for you, skrev... Gud. Lukas. Oj, nej! Men kan ni sluta skjuta och gå ner? Ska du börja rekorda nästa match igen då, eller va? Nej, jag rekordar just nu. Okej. Okay. Jag ska bara starta upp rekordningen igen. Oh god. Nej! Spräng. Ful och äcklig. Ah! Yes. Det här är så tråkigt. Alla skjuter hela tiden. Jobbigt läge, oh shit. Till och med Basse gör det. Han tror klaga på att man skjuter. Till och med Basse skjuter, då är det kaos. Fuck, jag klarar inte. Men och så tar de fiska. Ät upp då. Basse, kom igen! You can do it! I had full ammo. Jag har inte full ammo, jag är 39. Jag har 67, alltså jag har fullt Margot till 67.
66. Jobbig. Wow, de har ganska många kilo. Wow. Holy shit! Jag fick jävla Lars från Skåne. Fick du Lars från Skåne? Ja. Kolla, det fick han ju. Jävla Ninne. Vadå Ninne? Det är Lars från Skåne. Men... det är Ninne. Men vadå tyska? Alltså akta, för de kan komma här. Det är Lars från Skåne ragequit då. Oh! Jag sa att han kan komma där! Jag var beredd på att han skulle fatta en väg. Det där var ganska läskigt. Jobbigt läge. Det här är ganska kul. Kolla på hur hes jag har. Oh my god! Ja, man knifar snabbt förresten. Man har melee, ja. Oj, han kommer ifrån. Nej, men åh, men så. Vad är det där? No more. Just suck. Jag fick den i alla fall. Newsflash, you suck. Jag fick 24 kills. Wow. Alltså den här banan. Det här blir sista mappen. Sen avslutar vi. Vadå, bara två map? Vadå? Det är tre maps. Lär dig räkna. Nej, vadå två maps? Det är därför ni ska kolla min kanal. Jag är jättebra på att räkna. Jag kommer inte ihåg vad det var för... jag kommer dock inte ihåg vad det var för kanal. Men... att det bara blir tre maps, det är jag inte det största minnet för att jag får då. Erik. Ja. Erik, du vet vad du ska göra. Men Erik, du suger! Jag var uppe. Det såg du. Nej! Vi båda suger med folk. Han av. Ni är ganska lätt att döda. Hej, gubbe. Hej. Ni har väl lite TK längre? Nej, det har de inte. Men om jag hoppar på er, för jag har nämligen mat i dumma pojkar. Men åh! Han dödade dig. Hej! Vad gör du 50 kall? Jag ska äta upp dig. Jag ska äta upp dig. Orkar du verkligen äta upp dig? Ja, jag tar dig. Ah, okej. Okay. Alltså det är roligt att aldrig ser alla som är andra som är där. Alla som är levande. Varför kör du? Vad har du för konstig headset på dig? Eller hörlur? Eller du, grej? Det här kallas lag 1000. Lag 1000. Den var bra! Den var bra! Jag kan också spinna, kolla! Alltså kolla på dem, de kör bara på F9. Jag kan också spinna. Usch! Mitt spin. Äcklig pojk. Men åh! Det är kanske på det du ser i videon. Va? Mitt men alltså, kolla, jag hade kunnat döda han där, men nej. Men jag spelade in. Borttagen, den är... Hej hej! De har inget EK, så... I don't give the shit! Den här banan har aldrig varit så här jobbig. Alltså, kolla på de här sakerna. Section. Uh-oh. Där kommer infekten mot oss. Section. Det kom. Why? Fakey ladder stall. 360. Hej 50 cal, går det bra? Nej. Wow. Nej. Jävlar, såg du den där? Wow. Nej, seriöst. Dör upp. Yes. Wow. Kolla då.
Men kom fram då, tjockis. Du kommer. Men du, i punkt. Du ska inte... Men hallå, pojkar. Det kommer bli kaos. Vem fan dödar mig? Taktus. Ja, men hur dödar han mig? Han hoppade och dödade dig. Men vart ifrån? Där! Vila ja, bara skott. Det var i alla fall allt. Ses en annan gång. Ciao.